Idag tänkte jag vlogga. Klockan är 15.08, det är en måndag. Jag har varit hos tandläkaren 13.00. Hade jag tid där, alltså vid 1. Och sen har jag också sommarjobbat, eller varit mitt sommarjobb typ. På badplatsen här borta vid mig, alltså det är typ såhär man städar badplatsen varje morgon typ såhär vid 7. Så jag vaknar jättetidigt och är då ganska trött. Mitt hår är jätteflottigt också, men jag hinner inte duscha. Jag väntar på Tilde att hon ska komma hit och sen ska vi göra någonting, jag vet inte riktigt. Vad. Nu kollar jag också lite grann på YouTube. Så jag ska nog äta nu. Alltså jag ser ju hemskt ut. Alltså jag måste sätta i mina hårspännen. Så, nu. Hej allihopa. Här är Tilde Takeover. Vi har varit och badat, men det glömde vi att filma för vi suger. Vi tömpar. Utom man har sån nej. Ska borsta mitt hår. Jag filmar på rätt håll nu va? Ja det gör jag. Vadå på rätt håll? Men det står ju så nu på det, men så kommer jag på att det är den här viewfindern. Fan, nu gick solen imorgon. Nej, den ska du är jättesnygg i sådana hårspännen. Tack! Jag bara köpte det en gång så körde jag på det och hade det hela tiden. Fan, det är ju perfekt kam, eller så här spegel. Jag vet, jag vill också använda som spegel. Så jävla dålig. Nu sitter vi här på ett ställe. Jag vet inte ens vad vi är där i en kyrkogård så att vi fattar oss för demoner. Man måste kolla där i den. Mm, annars ser det jättekonstigt ut. Jag gör aldrig det. I alla fall vi sitter här för att jag inte orkar gå längre för jag har jätteont i huvudet. Så jag funderar på typ, jag spelar ner en till i Ipren som jag tog för en halvtimme sedan. Men ja. Hur mycket kostar en pizza? 80. Finns det något annat gott att äta? Pommesallrik 30. Vi delar på pommesallrik. Ja, jag ska be min mamma swisha. Då blir det bara 15 kronor. Har du swish? Ja. Då swishar jag dig 50. Ska skicka med något roligt. För annars, varför blir det ingen fokus? Så nu. Så, där blev det fokus. Så. Ja, då ska vi kolla om det blir överraskning. Eller skicka den eller? Ja, jag måste skriva in min bankgrej bara. Skriv under med säkerhetskod. Titta, jag ska visa att jag är fan kung på att spela, vänta. Nej, fan! Nej! Fan, alltså jag failade direkt. Ja, vi ska då gå och käka pizza. Typ nu. Nej, vi ska käka pommes aldrig. Pommes, typ nu. Jag har en kruddelutta. Fixa till den kruddeluttan. Ja, alltså, jag... Vad lent hår du hade då. Jag har aldrig färgat mitt hår. Aldrig. Sluta! Nej, jag har inte det. Jag har bara använt tibbelschampo på några gånger, men jag har aldrig färgat det. Så nu är det min naturliga hårfärg. Men det är så här, alltså vet du vad jag gjorde idag? Jag tog, du vet när man har blött hår, står man sin plattång så här. Alltså, fy fan, jag tror mitt hår förstördes jättemycket av det. Det blev ju inte platt i alla fall. Ja, alltså det är bara överallt. Ja, nu ska vi gå och äta pizza. Här är min väska. Den är från jeansbolaget. Den fick jag av min kära mor. Nej, men säger du det? Är det från jeansbolaget? Nej. Då så är vi på väg här. Det är jag. Är jätteobekväm framför en kamera. För att jag... Oj, alltså, titta här. Vad man till där kort. Och jag ser som en treåring också. Ja, jag är då 1,62. Hur lång är du? 1,22. Ja, i alla fall. Hej Matilda. Vad har vi beställt? En pommesallrik. Med ingenting till där inne. Jag hoppas. Gör de vår pommes. Om vi inte får pommes. Till så är de snåla. Så vi sitter här och väntar på maten. Vi beställde nyss. Klockan är... hur fan mycket är klockan? 18.27. Blir det så här spegelvänt när man... 18.28. Nej, jag tror inte det. Nej, 18.28. Och jag vet inte. Jag skulle ha tagit en buss som gick 42, men den struntar jag i. För nu är min huvudvärk över, för att jag hade jättemycket huvudvärk innan. Ja. Så att vi ska vänta på mat. Får man någon dricka till? Nej, vi skulle köpa det. Fan. Jag får be med ett glas vatten bara. Ja, men det borde vi kunna få gratis. Ja. Vatten, annars säger vi... har de en toalett här? Ja. Oh. Säger vi bara, då kan vi lika väl ta från toaletten. Toalett och vattnet, eller? Ja. De har inget handfat. Har de?
Jag skojar. Ja, jag tänkte det. Jag bara, what the fuck? Ja, i alla fall. Jag tycker att ni kan ta och adda mig på Snap. Ja, men de ser. Ja, jag heter i alla fall Tilde Wallenberg ett ord. Och sen så kan ni följa mig på Instagram. Alltså, jag blev nästan hackad innan. Här är min Instagram. Ja, hon kan skriva vad jag heter. Ja. Titta, vill ni lära er att redigera så här? Okay. Jag sitter som en puckelryggad person. Sitter du som en puckelryggad person, Matilda? Gör du det? Alltså, det ser ut som att jag har en puckelrygg. Fick jag... Nej, det var du som fick ett sms. Mm-hmm. Av vem? Maja Rundén. Ja, okej. De kan också få lära sig hur man redigerar. Jag vet hur man kan göra. Om jag skärmfilmar på min mobil kan du lägga in det här. Nej, jag orkar inte. Det får visa. Jag orkar faktiskt inte lägga in. Så just... den kan faktiskt stå så, för den står faktiskt stabilt. Mm-hmm. Ja, i alla fall. Ni... Jo, alltså du får fan göra det. Nej, för jag orkar inte. Det är som så himla långt. Titta, vet du hur mycket jag filmat åt dig nu eller? Okej, då gör jag det. Men då får du skicka den till mig på sms. Jag kan airdroppa den till dig. Mm. Så nu filmar jag här. Ja, du behöver inte ha med min kamera. Jag Ja, du häller ju röd. Ja, här är våra pommes. Nu ska vi äta. Alltså jag har knäckt alla mina naglar. Nej! Jag såg inte det. Jag stressade så jävla mycket så jag bet av dem. Alltså jag verkligen såhär bara... Jag blev stressad. Aj! Alltså nu kommer en massa moppar igen. Det är fan jättestelt. Det är min pappa. Det är Matildas pappa. Han såg inte mig. Nu har vi ätit och det är slut. Och vi vet inte vad vi ska göra. Klockan är 18.53. Ja, i alla fall. Så att jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu. Det är några stekheta cyklister som kommer här snart. Där, ja. Tyckte de var jättesexiga. Ja, cykelbyxor. Ja, jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu. Vi kanske ska köpa något på Ica eller något. Ingen aning faktiskt. Vi går in på Ica. Ja, jag ska hitta mycket pengar jag har. För att jag är rätt så pang. Jag fick precis mitt barnbidrag. Alltså, ska vi se här hur mycket pengar jag har. 29, starka 29 kronor. Det var ju mycket dock. Nej. Jo, du har råd med en dricka. Kolla. Ja, nu ska vi gå till affären. Så, vi ses. Hej då. Ha det så bra. Matilda, jag lägger ner den i väskan. Nu är vi på Ica. Och jag vet inte vad vi ska ha för något. För att... Du, jag har inte råd med det. Jag måste inte filma så nära. Nej, om jag ska filma nära kan jag zooma in istället. Här har vi din hylla. Nej, fan det är du för det är så kallt. Fan alltså, en gång. Alltså jag åt barnmat. Det var så himla pinsamt. Eller det var så äckligt. Ja, vi kan köra en outfit efter dig. Jag har den här linnet på mig. Den är ju från Shein, eller vad man säger. Ja, sen så har jag den här jackan ifrån Gina. Väska, ja ni ser nog vad den är ifrån, jeansbolaget. Sen har jag ett par... Jag vill sätta ner den. Jeans ifrån Gina Tricot. Och skor ifrån Nike eller NKD. Och du är mycket snyggare kläder än mig. Och jag har en vit tröja från H&M, byxor från Big Book, skor från Vans. Ja, och här har jag en tröja från NKD. Mm. Så att nu ska vi se vad vi ska ha och käka. Nu kommer en butikspersonal. Ska vi köpa en sån jävla fattig dricka som Siri gillar? Mm. Men det gör vi. Typ så här, kan vi inte köpa någon... passionsfrukt. Jag tänkte också den. Vi tar den, men då får du köpa något annat. Vi köper den här.
Ska vi ha något gott att äta kanske? Ska vi gå till godiset? Alltså vi äter hela tiden. Vi är tjocka, låt oss. Fan, det är kärlek här. Vad kort du ser. Fan, ska du säga? Vad ska vi ha för godis, Matilda? Ja, vad ska vi ha för godis? Jag väntar inte, vi får rätt med. Jag var alldeles... Ja, gott att äta. Ja, detta har ju du typ. Ja, det har ju sånt. Fast det var lite finare. Vad ska vi ha? Jag älskar sån här. Nej. Du gillar inte lakris, eller? Nej. Alltså, jag såg det. Vad vill du ha? Jag vet inte. Bara lite, tror jag inte så hungrig. Min näsa har röda i. Kan jag få gå bra? Vad kostar det? 19. Du har mycket mer på ditt kort, Matilda. Vad ska vi ta för de äckliga? Du gillar ju dem. Det är ju som vanor dem. Gillar du dessa då? Ja. Okej. Speciellt saker liksom. Nej, nu ska jag vara riktig vlogger. Klockan är nu 19:19. Oh. Aj! Det var ju typ ihålig. Man ska ju inte knacka om den är 19:19, va? Jo. Ja, just det. Man knackar varje helt. Mm, i alla fall. Oj, varför zoomade jag in min dumme? Halva 19, vi ser det. Nej, jag sa. Sluta. Ja, i alla fall. Nu... Det kommer bli jag som skäms över det för att du inte bor här. Ja, vi har satt oss i alla fall på några stolar här och Ica ligger där borta. För att det var fan folk överallt så att vi bara satt oss här. Fan. Har du visat vad vi har köpt? Och ja, vi köpte ju då det som jag visade innan. Vi köpte gott och blandat och Matilda spillde ut typ allt på marken. Det är fyra stycken och det var äckligt ändå. Nej, laxen är god. Och sen såna här drycka. Just nu, det vi gör, det är att vi väntar på att klockan ska slå 8 för då kommer Siri. Och sen vet jag inte vilka det var med. Oj, titta hennes ögonbryn. Jag vet inte om man ser. Nej, de var jättehemska. Nej men hon skojar ju. Hon måste ju skoja om hon inte tar det, att hon inte har honom. Är du säker? Nej men hon har ju såna bryn på alla TikToks. Nej men alltså. Men det är ju därför hon är känd, för hon har så konstigt smink. Ja, vi ska inte mobba folk på TikTok för att vi fan inte mycket bättre själv. Ja. Alltså jag kommer kissa på mig om inte jag sitter så här. Ja, Matilda kommer kissa på sig. Men gå till Toms Corner och gå på toa. Ja, men det är jättebra. Bara går jag in och så går jag på toa. Ja, så vi åtade mat. Nej, vi åt mat här innan. Okej, I can take it. Yeah, thank you. Om du undrar för mina bryn är så jävla mörka. De är inte så mörka. Det känns som att mina bryn är jättemörka i alla fall. Så är det. För att jag färgade dem. Den halva godisbåsen ligger på golvet. Idag. På marken menar jag. Ja, och det är ditt fel, Matilda. Det är ditt fel. Bara men det är ju ditt när jag har sett upp. Fel. Bara ditt fel, Matilda. Bara. Det är så. Ja, nu ska jag ta bussen hem. Så jag tänkte egentligen bara säga... Hur's my buska? Jag kan säga till mamma att vi ska göra det. Vi vet och jag vill göra. Jag är med dessa idioterna. Hon sa till mig bara... Hon sa till mig bara... Ja, men du kan vi ska så här, smälla av en sån här grej med på dessa. Så det blir väldigt roligt. Tilda förresten nog. Nej, jag filmar inte. Jag är med min jävla kaffe. Vi har köpt briskor. Ja, vänta. Jag ska bara visa vad vi har gjort. Och det här är en kniv. För vi ska göra sån här. Molly är fattig. De gör mig som för 5 spänn. Men ja, sån här grej i alla fall ska vi göra. Och vi är kung på det. Och jag är out och köpt en sån för de andra. Tycker den är godare, men den är godare egentligen. Hallå, det här är så. Hur länge jag inte har lagt upp på Instagram. Siri, take over. Hej, Molly. Jag vet, det är jättelänge sedan jag ska öppna min nu. Jag gissar. Det är Majsan. Vad är den andra? Och här är våra bryskor. Siri, take over. Is done. Siri,
jag kan inte sitta här själv. Men jag vill inte dö. Men jag vill göra med dem. Ja, men då väntar jag lite. Då väntar jag på någon. Får jag se? Rikta inte. Ser man mig här? Jo. Jo, in annars lite. Jag vet inte hur jag ska dricka denna nu. Fyra fler perfekt. Inte min. Men han gör tillbaka för fejlar. Ja, jag behöver visa. Här är nej, min. Nej, min knä var ju där. Här är min. Jag har smaken in. Ja. Och det där är Matillas. Jag har överallt. Matilda, det läcker ju för fan om du häller den då. Nu ska jag, din är i alla fall bra att dricka minnet där. Nu ska jag liksom kunna dricka från den. Usch, jag fick överallt. Det, min är alltid bäst. Jag har aldrig gjort det. Men jag tror jag är bra på det. Jag har bara ögonlocken. Jag har en känsla för att jag är bra. Det visade sig. Jag bara gjorde någonting. Jag bara... Men jag som... Det såg så himla bra ut. Ja, vi kan garantera att Siri var bäst på det. Jag är jätterädd för att få glas. Det var egentligen bra, ja. Vad gör du? Oj, jag trodde man kunde dricka på spetsen. Nej, jag vill inte hälsa något. Nej. Jag är på väg hem nu, klockan är 10:30. Jag är här. Molly följer med typ hit. Men jag cyklar så jag ska cykla hem. Det är ny dag. Jag tänkte vlogga idag också. Klockan är 07:31 och jag är på mitt typ sommarjobb. Eller vad man säger. Så jag ska lösa upp den här borden och så ska jag städa hela badplatsen. Jag älskar mitt liv. Det är ingen tång eller någonting på stranden, så jag ska bara ta igen alla hål och sånt. Nu har jag rensat badplatsen från tång och sånt, så det är klart. Och jag har också gått runt här och kollat efter typ så här skräp och sånt och hittade ingenting. Så det var skönt. Det var första gången jag städade här igår. Jag filmade inte det, men det första gången igår i alla fall. Och då var det inget skräp och ingen tång på badstranden, och det var inte idag heller. Så det är jätteskönt, för då går det mycket snabbare för mig. Nu ska jag städa toaletten. Yes, det bästa. Och ni får leva med att jag sitter som en... Alltså, jag vet inte vad. Klockan är nu 07:56 och jag är klar. Det tog inte alls lång tid idag, så det var skönt. Det var inget tång, det var inget skräp. Det var ingenting. Men det var någon grej med livbojen som hade lossnat upp. Så jag ska hem nu sova, om jag kan somna om då. Så vi är nu på väg till Citygross. Ska köpa en tårta för Amanda har tagit körkortet idag. Och glad uppkörningsgrejen. Så vi ska till Citygross, köpa tårta och så ska vi hämta henne. Och sen ska vi hem igen. Vi köpte donken. Hugo. Oj, stretching. Jag har bytt om och klockan är 17:43. Jag och Olivia ska ut och gå med Hugo en liten runda. Så jag på med detta, kjol från Shein, linne från Gina. Jag bara tog på mig någonting som inte var så himla varmt. Hugo är här och vi ska gå nu. Förresten kommer jag inte ta med min kamera, för att den har 9% och jag kommer inte ha någon väska heller. Så det kommer bara ta... Det var jättejobbigt för mig att bära. Så vi syns när jag är hemma sen igen. Så är jag hemma nu. Och förresten så sminkade jag mig lite innan, för att jag vill känna mig lite fräsch. Jag har inte sminkat mig på jättelänge. Men jag ska nu redigera. Och ska ladda min kamera samtidigt som jag redigerar. För att den har bara 8% och behövs verkligen laddas. Jag har satt på mig en tjockare tröja. Jag hatar den här tröjan, men alla mina händer är i tvätten. Så ja, jag fick ta den här tröjan. Vi ska i alla fall äta. Här har de tagit fram
Alltså, nice mat. Supernice. Mat.